Jag ser inte den. Där. Ja. Där är den. Nu kollar den mot oss. Synd att vi råkar skrämma den. Ja. Den vart nog skiträdd när det kom massa vatten. Jag stänger av nu då. Skulle stegra. Jag lägger en korg i. Högtalare och en mus. Skit i långt. Nu kommer det folk.
Vart blåvarvet? Ja, på båda.